skål på er och hjärtligt välkomna till en ny lucka av ölkalendern. Nu är det den 5 december och det är dags att se hur det ska gå för grupp D i grundomgången. Och ja, idag dricker jag inte någon julöl, utan det är en väldigt enkel krisp lager med en jätteliten söt burk här från Stigbergets. Te Okinawa lager heter väl den här. Teenage Engineering kanske står det här, så jag tänker att det är det som T står för. Men en väldigt krisp lager. Skulle gissa på att det är ris i den där. Ja, det fick bli Stigbergets igen här. Jag drack ju en Stigbergets för några dagar sedan. Och det är ju för att nu blir det samma frågor som grupp A hade den 2 december. Jag har ju inte riktigt nämnt det tidigare, utan när jag spelade in det här så visste jag inte vilka som skulle möta vilka i de här luckorna, utan det har lottats när allting har varit inspelat. Däremot så har jag vetat i vilken frågepool som personerna har hamnat i. Så det är 16 personer i 3 olika frågepooler. Och den första luckan då, den 2 december, första grundomgången, var ju då frågepool 1 där. Där första frågan ju var: vad heter Stigbergets nya bar i Majorna i Göteborg? Men innan vi ska se hur folk har svarat på den idag i den här gruppen, så måste vi ju veta vilka det är som deltar. Och idag är det de här 4. Det är mysbelysning här i passagen. Verkligen. Hej Erik. Hej Björn. Hur, ja, nu är precis andra passet på lördagen här, så tredje passet totalt. Ja, precis. Sista igång. Passet. Sista passet, ja. Kan man också säga. Jag får inte krångla till det. hur har det flutit på, tycker du? Alltså superbra. Alltså det är nästan som man är orolig att någonting ska hända nu, för att det har varit så jävla smooth innan. Sorry om jag jinxar. Precis. Nej då, jag tror det kommer att gå skitbra nu också. Ja, det känns som att ni har koll på det hela. Ja, vi har gjort det här några år nu, så att det är typ samma sak varje år. Så att, ja. Brukar du quizza mycket? Nej, inte jättemycket. TP gillar jag. Ja. Speciellt naturfrågorna i sig, så jag är lite... Ja, just det. Ja. Sådär, lite åt det hållet. Åt det hållet, ja. Ja. Ja, så det är min favorit. Ja, natur och ingenjör. Ja. Det, ja. Det, tyvärr det blir det inte så mycket så här nu, utan det blir ju ölrelaterat här. Men... Hej Hanna! Hej! Du är med i år igen, i ölkalendern. En som älskar quiz, har jag förstått. Ja, älskar quiz. Så supertaggad att ta hem. Hysteriskt. Ja. Jag är vinnare. Ja. Jag känner det på mig. Ja. Hej! Hej Paula! Hej! Nu kommer du bli hela Danmarks representant här i ölkalendern. Det är okej. Men du är ju inte dansk, men du har varit verksam i... 6,5 år i Köpenhamn. Och som ni har, jag är inte jättedansk. Det hade jag nog inte sagt. Har du lärt att räkna danska? Jag har memorerat vad talen heter. Ja. Och det är det. Ja. Ja, det är så dumt. Och nu är du på Dry and Bitter. Dry and Bitter, precis. Här på glaset. Ja, lite dansk representation där också. Även om Paula ju är svensk. Men det enda utländska bryggeri som har en representant med i dagens, eller i årets ölkalender. Och ja, nu ska vi då se hur det går för de här 4. Vem är det som tar sig vidare till semifinal? Och vem får en ny chans i andra chansen längre fram som tvåa i gruppen? Och ja, ni vet ju första frågan. Vad heter Stigbergets nya bar i Majorna i Göteborg? Och så här svarar de. Göteborg. Shangri-La. Pass. Stigbergets nya bar i Majorna i Göteborg heter... Det vet jag, men jag kommer fan inte ihåg det. Nej, jag får passa på det. Ja. Det borde jag veta. Shangri-La. Kanske.
Ja, Erik och Hanna hade ju full koll på detta, så en poäng till dem. Ja, vi rullar vidare med nästa fråga. Ni vet att det är en logga som jag visar och ska vi se om den här gruppen har koll på vilket bryggeri som ligger bakom den. Det där är Cantillon. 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 Ja, inga problem. Full pott här. Alla fyra kunde rätta. Så Paula och Kalle får sina första poäng. Och två poäng har då Hanna och Erik uppe i toppen. Ja, och nästa fråga. Det var ju då. Vilken typ av ölstil är Sierra Nevadas öl Bigfoot? Och vi börjar med Erik den här gången. Imp Stout. Nej, tyvärr Erik. Inte rätt svar, det är inte en Imperial Stout. Utan det är ju det som de andra har koll på. Vilken Bigfoot? Ja. Det är en barley wine, American barley wine. Den har, det är en barley wine. Kanske? Svar barley wine. Eller barley wine. Jag vet inte vad, vilken distinktion det ska vara där. Okej, vi säger barley wine. Ja, Hanna har ju gått rent hittills och är då uppe i toppen med 3 poäng för Paula med 2. Erik har också 2 och Kalle har också skrapat ihop 2 poäng. Och då kommer vi då fram till den här frågan som var lite klurigare för den förra gruppen. Alltså, vilka två som ligger bakom podcasten Ölvärlden? Och ja, Erik tar revansch. Robert Andersson och Mikael Lysén. Bra där. Nu jämnar han ut mot Hanna. 3 poäng är Erik uppe på där. Men då ska vi se. Kan de andra tre den här frågan också? Vi börjar med Kalle. Jag vet hur de ser ut. De är där och där. Ja, de är här. De har hängt på oss och allting. Ja, Andreas, nej. Nej, jag kommer inte ihåg. Han var pinsam. Ja. Jag vet inte precis vilka det är. Sorry killar, jag gillar er ändå. Ja, de är ju där i folkvimlet någonstans. De hade ju ett eget bås på festivalen Ölvärlden, där de stod och podcastade. Jag fick vara med i ett avsnitt där, så leta upp det om ni är nyfikna. Och Paula, kan du detta? Ölvärlden? Ingen aning faktiskt, dessvärre. Förlåt Ölvärlden! Nej, det hade hon inte. Men hur går det för Hanna? Har hon koll på detta? Som sagt, det är jämnt just nu mellan Erik och Hanna. Oh. Vet exakt hur de ser ut. Ja, kan inte namn. Ja, det blir svårt. Det gick förbi en av dem alldeles nyss. Ja, de har ju ett eget båt där borta också. Alltså det här kommer mitt stora akilleshäl. Jag vet ju aldrig vad någon heter. Nej, jag är så sorry. Jag får passa på den. Ja. Magnus och Peter. Samma där för Hanna. Man har koll på utseendet men inte riktigt på namnen. Och ja, men då har vi ju då helt jämnt upp i toppen mellan Erik och Hanna inför utslagsfrågan. 3 poäng var och Kalle och Paula har då 2 poäng. Och då behöver vi ju en utslagsfråga här där det gäller att komma närmast. För att ta sig vidare när vi nu har jämnt upp i toppen. Men kom ihåg att man får ju också poäng om man är spot on på svaret. Och frågan lyder. Vilket år bryggdes den första pilsnen i Tjeckien? Vi börjar med Kalle. Jag 1622. Nej. Inte rätt svar, så Kalle slutar på 2 poäng. Och då ska vi då se vad Hanna och Erik svarar. Det är attans länge sedan.
Vad kan det vara? 1752. 1347. Nej. Ah, okej. Okay. Vill du ändå ditt svar? Ja, det vill jag. Ja. jag vill inte den som är bättre. 1812, säger jag. 1812. Ja. Ja. Det var mycket bättre, kan jag säga. 1752 från Hanna och 1812 för Erik. Ja, det betyder att Erik är den som just nu tar sig vidare, eftersom det rätta svaret är 1842. Men vi har ju Paula kvar. År bryggdes den första pilsen i Tjeckien? 1842? Du är spot on, Paula. Jag borde nästan jobba med det här. Ja. Det var kul. Det får du ju en extra poäng till och med. Liksom. Tack så mycket. Men herregud, hon reser sig på 9, Paula, och knockar de andra med en helt korrekt svar på utslagsfrågan. 1842, och får därmed en extra poäng. Så... det var ju nära att Hylje fick en representant i semifinalen. Stoffe misslyckades ju i första grundomgången. Erik faller här nu när Dry and Bitter kommer in och bara krossar med utslagsfrågan. Oerhört snyggt, Paula. Det blir ju 3 poäng även till dig, precis som Hanna och Erik. Men du är ju spot on på utslagsfrågan, och du är ju närmast som gäller där för att ta sig vidare. Och det blir ju då att Paula Torres tar semifinalplatsen i den här gruppen. Och ja, en kalldusch där för Erik Fritjof, som får ta en ny chans i andra chansen, där han möter sin kollega Stoffe då, helt enkelt. Så det blir dubbelt Hylje just nu i den första andra chansen. Ja. Så skål och grattis säger vi till Paula och Dry and Bitter, som tar sig vidare till semifinal. Och så får vi se vilka hon får möta där. Och imorgon 4 nya. Skål och god jul!